Här sitter jag med Fredrika Gullfot, grundare till Simris Alg, ett av få noterade veganska bolag i världen och det första som noterades i Sverige. I mars 2016 så åkte vi till Algfarmen i Hammenhög. Tjena! Olle! Fredrika! Och här sitter vi nu, Fredrika, i poddstudion ett par år senare. Vad har egentligen hänt sen sist? Oj, vad har inte hänt skulle jag vilja säga. Det har ju hänt massor med bra grejer. Sen är det vissa saker som kanske inte har hänt som vi hade velat se. Men på det stora hela är jag väldigt nöjd med de här 3,5 åren. Det är en av de stora sakerna som hände precis efter att du var och hälsade på oss var ju att vi noterade bolaget på First North. Men det som kanske hade ännu större betydelse för vår del var ju att vi var precis veckor innan att vi skulle driftsätta vår storskaliga anläggning. Vi hade ju gått hela vägen från labb över pilot till industriell skala och ja, vi driftsatte alltså anläggningen och har alltså varit i storskalig industriell drift sedan dess då, april 2016. Och det här är ganska häftigt och det är någonting som många innovationsbolag bara drömmer om, liksom att kunna ta sin teknik och faktiskt skala upp den till en fungerande liksom, industriell anläggning. Så det har vi lyckats med. Det vi inte har lyckats med däremot, det är just försäljningen och det har att göra med att det visade sig att våra produkter var ju så pass nya att de föll under den så kallade Novel Foods-förordningen inom EU, vilket innebär att vi har inte kunnat sälja våra produkter i Sverige eller i Europa. Så därför började vi istället titta på andra marknader då för att kunna, vad ska man säga, få försäljningsintäkter och det har ju givetvis tagit längre tid än vad vi hade räknat med då. Men om vi backar ut lite grann istället då, vad är er stora plan? Vad är det ni ska ha de här algerna till? Vi odlar ju de alger eller mikroalger som är, vad ska man säga, naturens egen källa till omega-3-fetter. Omega-3-fetter är en grupp essentiella fettsyror som vi behöver få just med kosten. Och normalt sett så får vi ju dem genom att äta till exempel fet fisk och skaldjur. Det är ju väldigt vanligt med omega-3-tillskott då, som för det mesta är baserade på fiskolja. Och det här är ett jätteproblem, för fiskoljan är en väldigt stark ekonomisk drivmotor till den överfiskning som vi ser i världshaven idag. Så att vet, när jag startade Simris Alg så pratade FAO, som är FNs fiskeriorgan, om att 83% av alla fiskebestånd var utfiskade eller överfiskade. Idag är den siffran uppe till 90% och det går alltså åt helt fel håll. Och fiskolja då, råvaran till omega-3, är liksom en av de stora bovarna i dramat. Fiskolja förutom omega-3-fetter innehåller även en massa miljögifter som tungmetaller, kvicksilver, PCB, dioxiner. Så det är inte ens en särskilt bra råvara. Och det tråkiga är att omega-3-fetter, så som är det som man faktiskt är ute efter, kommer inte från fisken utan det kommer från alger som i naturen bildar de här fetterna. Och sen får fisken i sig dem via havets näringskedja då. Och då tycker vi på Simris Alg att det är sjukt mycket smartare om vi istället för att ta fiskolja går tillbaka till naturens egen källa, det vill säga de här mikroalgerna, och utvinner omega-3-fetterna direkt på dem. Så det är det vi gör. Så det vi får är alltså ett växtbaserat, helt veganskt alternativ till fiskolja som inte innehåller några miljögifter, som inte bidrar till utfiskning, men som innehåller exakt samma viktiga omega-3-fetter som man annars får i sig via fisk. Eller fiskolja eller krill. Varför är egentligen omega-3 så viktigt för oss människor då? Du har säkert hört det här att man blir smart av att äta fet fisk. Och det stämmer faktiskt. Omega-3-fettet tillhör nämligen de viktigaste byggstenarna i våra kroppar. Och bland annat hjärnan består till stor del av omega-3. Så det är jätteviktigt att vi får i oss de här fetterna. Däremot så kan man ju fråga sig om man behöver kosttillskott. Och mitt enkla svar på den frågan är väl kanske nej. Om man äter tillräckligt mycket fet fisk och skaldjur, då behöver man inte det. Men idag äter folk inte tillräckligt mycket fet fisk. Eller man kanske blir vegan eller vegetarian och så vidare. Och då får man inte i sig de här viktiga marina omega-3-fetterna. Och då bör man faktiskt se till att man får i sig omega-3. Till exempel från alger då, som är den enda växtbaserade källan till de här marina omega-3-fetterna. Men hur ser då marknaden för omega-3 ut och vilken del av marknaden är ert fokus? Alltså omega-3-marknaden är gigantisk. Globalt omsätter den 34 miljarder dollar i konsumentled. Och det mesta av den här omega-3 kommer ju då från fisk, hela 96%. Så alternativ som alger och krill står fortfarande bara för en bråkdel, men växer så det knakar, för vi behöver ersätta fiskoljan.
Om man då tittar på USA-marknaden som är viktigast för oss idag, så räknar man med att 7,8% av den vuxna befolkningen regelbundet äter omega-3-tillskott. Så det här är ju jättestort. Och här vet vi ju att växtbaserade alternativ, det vill säga alger, kommer att behöva ta en allt större del. Och det är precis det vi riktar in oss på. Dessutom så riktar vi oss in till en, vad ska man säga, ganska köpstark grupp som är beredd att betala lite mera för att få just produkter som är fullt spårbara, som är säkra, där det finns liksom ett starkt hållbarhetstänk bakom och så vidare. Så det där, det segmentet som vi riktar in oss på. Den här medvetna målgruppen då, hur når ni den? Vad är er affärsmodell? Vi tänker ju oss att vi framförallt ska rikta oss direkt till konsument genom e-handel då. Det går ju jättebra idag att integrera det här också med sociala medier. Passar oss jättebra. Fördelen med det är ju också att det ger väldigt fina marginaler. Men sen kombinerar vi det här också med en återförsäljarstrategi. För det är fortfarande viktigt att våra kunder får se våra produkter rent fysiskt i butik. Så om man tittar på USA till exempel, så bygger vi upp ett återförsäljarnät bland butiker som riktas in till en lifestyle-kategori med skönhet, wellness, fitness och så vidare. På mer avlägsna marknader som till exempel Sydkorea, där jobbar vi idag med en distributör, för där känner vi att vi inte klarar av att göra det här själva, utan där är det de som sköter marknadsföringen och distributionen. Men kapacitet då? Om det visar sig bli succé i Asien, kan det leverera i volym då? Det fina är med vår teknik är ju att den är ju modulärt skalbar, och det har vi ju visat nu i 3,5 års drift. Och vi äger mark i Hammenhög för att kunna tredubbla kapaciteten. Och dessutom får vi ju då väldigt fina skalfördelar som gör att vi kan bli ännu mer lönsamma. Om vi istället vänder på den här frågan då, om det inte blir en sån succé som ni hoppas på, vad har ni för möjlighet att skala ner fabriken istället? Du tänker för att spara pengar. Ja, alltså, lite efterklokt kan man ju konstatera att det vi borde ha gjort redan 2016, när det blev klart att vi inte hade vårt EU-godkännande och inte kunde börja sälja. Nu däremot så är det lite för sent för att göra det, för att nu har ju försäljningen kommit igång och det är nu vi behöver gasa. Så att jag är inte särskilt orolig för att vi faktiskt kommer att, vad ska man säga, kunna få avsättning för de volymer som vi producerar idag. En sak som verkligen förändrats sista året eller åren är den här enorma vegantrenden med Beyond Meats IPO, vi har vegan ETF och så vidare. Är det här någonting som spiller över på er på något sätt? Eller hur ska ni ta tillvara på det här? Absolut, det här är en jättespännande trend på finansmarknaden. Jag har lärt mig nya begrepp som pure play och så vidare. Så att det är jättekul att se, och framförallt att vi faktiskt är ett av de få bolagen som är noterade som tillhör det här. Så att vi har ju bland annat blivit omnämnda i The Times då i Storbritannien, eller El País då i Spanien, när de räknade upp noterade bolag som var intressanta som investeringsobjekt. I Sverige känner väl jag att det här har inte riktigt lyft än, men jag tror att det är på gång också, så det ska bli lite spännande att se den utvecklingen här. Nu är ni aktuella med en företrädesemission på 37,6 miljoner, vilket inte är den första emission. Hur ser ni på långsiktiga finansieringen? Blir det här den sista emissionen? Nuvarande företrädesemission är ju jätteviktigt, så att vi ska kunna ta in det kapital som krävs för att verkligen få fart på marknadsföring och försäljning, så att vi ska kunna skaffa oss egen intjäningsförmåga. Så fokus just nu är ju helt och hållet på sälj. Sen hur det ser ut i framtiden är ju jättesvårt att säga, men så länge. Det har ju att göra med sen hur snabbt vill vi växa till exempel, eller behöver vi göra ytterligare investeringar. Men i nuläget är det fokus på sälj, och det är det vi tar in pengarna för.